Hej! Hej, välkommen mot video! Jag heter Klakk. Man! Detta video en surprise till en Kapping! Yes, Kapping en town och så också jag kunde inte fräs pancakes, ja? Det är 30 vinningar, men tid får vita att jag vet inte, så för att visa det kan gå som låter. Ja, och nästa du ska göra jag svärmar och på en språkning. Bosse, barnen. Okej. Här då. En. Och. Högt. I. Någon. Oj. Vi. Det. Och. Rät. Någon. Smör. Rött. God vanligt har vi lilla smör. Men så måste jag ha en smör vid början. Och sen jag vill alla vill så. Ja, så är det så. Här. Och här. Och här. Och här. Och här. Som sagt är det 30 vinningar. Vinning nummer 3 är den bästa. Och han är ja, vinningar nummer 8 här. Men skratt då. Vinning nummer 8 är fast en gava. En gava som jag köpte till en person som jag visste inte om vi kommer för att göra en gava. Jag gjorde vi kommer switcha så vi har gavan. Jag har faktiskt glömt akkurat vad det är och Irak till att det kommer vara näck för möjligheter. Eller först 4 möjligheter och så att det är miljarder möjligheter. Men vinning nummer 5 är min gröna vattripa ur Teshay. Jag brukar den faktiskt alla filmen. Så 3 vinningar är som sagt den bäst. Det sjukaste är jävla men det är roligt, ja. Jag vet inte hur, men ja. 3 vinningar är en iPhone 3 GS. Jag tror det. Så putt är det inte. Det blir grej. Oh my god. Det är 3 vinningar. Not the magic book till PlayStation 2. Så ja, kommentera det video på Facebook, YouTube eller du måste sända på till mig. Klakk, link där. Eller First Pancakes, link där. Via Facebook. Kvön lite i min katten som är väldigt lite land. Smör. Och här bomb kommer. Smör.